Hakevik i köket. Peter Hakevik i köket presenteras av Lyria, ett försäkringsbolag för dina villkor. Och Lageringsverket, grytor till dig där hemma. Oj, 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 oj! Vitt vin! Oj, oj, den var blöt. Nu har jag tänkt visa hur man gör egen sås. Det första man behöver är lite sånt här... lite tomatsås som man har köpt i affären. Det är gott. Sen behöver man lite salt. Här vi har lite salt. Man kan måtta med öga lite till. Så, och sen nästa ingrediens. Det är paprikapeppar. Det ska vara mycket så att man kan blanda ner det. Och nästa är rosépeppar. Det är en av mina favoriter. Så, och så, nästa ingrediens är vinäger, japansk vinäger. Det ska man ha mycket bättre så att det blir den här syrliga konsistensen på allting. Och nästa grej är vitt vin. Det är också gott. Vitt vin är min favorit. Och sen får det stå och koka här i lite. Och så ska vi ha det sista, vad var det? Det har jag glömt. Vänta, jag måste torka mig lite. Jag får nog ställa upp där. Eller nej, det gör min fru. Just det. Jag ska bara ha en provsmaka. Oj. Men nu ska vi hälla upp det här vid. Jag måste gå över diskon här vid. Oj, vad gott. Skål. Det var jättegod, det var den. Den var jättegod. Jättegod var den, ja. Jättegod. Nu, och sen kan man ta lite vitt vin på köpet. Bara för att jag köpte. Och då, oj, den var visst öppen. Den var ju öppen till mig. Så då går det alltid bra att ta lite vitt vin. Skål! Hejdå!